Jo, och välkommen till Freerides How To i samarbete med trampolinspecialisten och Snowcamp. Idag ska vi göra G-trampersarnas allra favorittrick. Kabommen. Rulla bandet. Rulla bandet. Alltså, då ska vi alltså försöka komma överens om vad är en kaboom egentligen. Kaboom är en bakåtvolt från ryggen. Från ryggen till fötter eller till rygg igen eller vad man ska säga. Men man lägger till en snärt med benen. Smack i duken. Så man landar på ryggen, snärtar till den och på så sätt får fart runt. Så man kan säga att det är en svårare variant av en bakåtvolt från rygg helt enkelt. Och vi ska börja med att hitta en bra position på mattan. Var det är smart att göra en kaboom. Så vi glider över. Okej, kaboomen. Och var på studsmattan ska vi vara? Jo, vi har kommit överens om en plats faktiskt. Det är lite närmare fjädrarna med huvudet. Lite mot kanten, lite mot något hörn. Har vi kommit överens om att här är det skönare att vara. Vi vet inte riktigt varför. Men det funkar bättre och det är bekvämare. Om ni har en anledning eller vad ska man säga, en teori om varför det funkar bättre, kommentera det här nere. Så kanske vi kan ha en liten utredning om det här. Men här någonstans, närmare fjädrarna, här tycker vi är skönare att hålla till helt enkelt. Kaboomen is all about the timing helt enkelt. Vi ska först landa med ryggen ner i duken. Och sen ska bena komma likt en slägga kan man säga. Pendeln rätt ner i duken och på det sättet trycka ifrån och få rotation. Och det viktiga i det här sammanhanget är att vi har raka ben. Att vi inte går in och grupperar dem, utan hoppa upp, fäll upp benen lite, landa med ryggen och så låter du raka benen komma ner och snärta till i duken. Och överdriv, du kan faktiskt lägga på lite fart där och trycka ifrån ordentligt. Då kommer du uppleva att du får en rotation bakåt när du gör rätt. Så öva in den. Rygg och sen ett par raka ben rakt ner, då kommer du få rätt rotation. Ja, nu har vi börjat få till timingen med våra raka ben. Att vi känner att vi får rotation av att slå fast benen i duken helt enkelt. Då ska vi börja gå in i själva kabommen, alltså bakåtvolten. Det jag vill att vi lägger på en blick, bak med huvudet. Inte bara huvudet, utan vi får med bröst och höft. Så när vi landar, smäller i, bam, vi får fart, blick, bröst, höft. Så vi får med hela, och knäna också, det ska bak, så vi får med hela gänget. Ja, det blir så lätt att man bara böjer sig bakåt och så blir det en schysst banan. Då ska man ordentlig, snäll bak, ingruppering. Då kommer du ha den där kabommen på nolltid. Okej, saker som är ganska lätt att man råkar göra fel. Jag har två stycken bra tips här. Det ena är att vi håller ihop fötterna, att vi inte spreadar dem. Utan när du slår i dem, smäll ihop fötterna och dunsa ner dem ihop. Tänk dig att du har tejpat ihop fossingarna liksom. Smack, då får du bäst fart och tryck från studsmattan. Nummer tre, det är nästan den vanligaste, det är nästan den, ja, alla gör det i början. Det är att de inte går ner med raka ben som jag tjottar, utan de liksom, man tar i bara med fötterna ner så, och då får du inte den här rotationen du behöver. Utan, ta i ordentligt, raka ben, det kan inte vara, jag kan inte tjata nog om det. Ha raka ben och känns det obehagligt att börja hoppa lågt som tusan och öva in den. Bara så att du blir bekväm med den rörelsen. För då blir det en jättebra kaboom till slut. Okej, sammanfattning på kabommen då. Vi placerade oss lite i hörnet där. Vi visste inte riktigt varför, men där funkade det. Och det var skönast där helt enkelt. Och sen snackade vi om att landa ryggen och sen benen. Så vi hoppade upp, vinklade upp benen, landade först med ryggen och sen snärtade ner med raka ben. Sen när vi fick den rotationen var det blick bak, följ med höft och bröst. Eller bröst och höft helt enkelt. Så vi går in, ta en tight gruppering så kommer det runt. Det är bara nöta där tills du får en härlig kaboom helt enkelt. Och det var allt för oss här på Freerides How To i samarbete med trampolinspecialisten och Snowcamp. Jag tycker att ni borde gilla inlägget, prenumerera på kanalen och tagga en kompis där nere i inlägget som borde lära sig kaboom helt enkelt. Skriv den polarens namn eller något sånt där roligt så kan vi mata ut kabooms till folket. Nu ska jag försöka göra lite udda, roliga kabooms på studsmattan tänkte jag.